välkomna till mitt kök och denna härliga lördagsmorgon. Vi har fått ett mejl från Mikaela i Göteborg som är så trött på tunga potatisgratänger och gräddiga såser. Så hon vill ha lite vårig inspiration. Så därför ska vi göra en vårig kyckling idag. Mm. Och den här kycklingen den ska vi fylla med citronskal, lite timjan och så dragon. Dragon är en sån här ört för mig som är väldigt, väldigt mycket vår. Den har lite så här lakristoner och precis när jorden börjar så här släppa från isen och så vidare så kommer de här doften av det här gröna som finns i dragonen. Till där lite fänkål, purjolök och så rädisor givetvis som verkligen är en vårprimör. Precis. Vi sätter väl igång direkt. Mm. Vi har köpt en färsk och riktigt schysst kyckling. Vad ska man tänka på när man köper färsk kyckling? Ja, utbudet är inte så stort i våra butiker idag, men lägg några extra slantar. Det kommer löna sig för alla i hela ledet, ända fram till middagsbordet. Ja, och då smakar det faktiskt bättre. Och färskt är alltid att föredra. Ja, det är det verkligen. Jag ska ta och börja röra ihop smöret som vi ska gosa in den här kycklingen med. Så att jag sätter igång med det så kanske du kan stycka upp kycklingen lite. Ja. Det jag kommer göra med den här kycklingen är att göra några snitt i den så kommer göra att tillagningen blir mer jämn och att liksom bröstet inte blir supertort när man har stekt färdigt. För det är precis här vid låret där det är som tjockast som det oftast är lite rosa. Och då gör jag lite snitt så här. Så kommer värmen komma åt och samtidigt kan man klappa in lite extra smör där som gör den lite godare. Och så gör vi ett här precis uppe vid leden också där det är ganska tjockt. Nu ska vi börja med det här smöret som vi ska mojsa in kycklingen med. Vi kommer smaksätta det med rivet citronskal, vitlök, timjan och dragon. Så den blir härligt så här öttig och fin. Just det man ska tänka på när man smaksätter färsk kyckling, när man lagar en hel, är att man oftast behöver så mycket mer kryddor än man faktiskt tror från början. Jag kommer ta 2 citroner här med skal och mycket salt och svartpeppar. Det går åt, för kycklingen sväljer ganska mycket. Nu använder vi färska ötter och den timjan som vi använder den är så otroligt späd så att man kan hacka ner hela timjan. Man behöver inte plocka bladen. Voilà! Smöret är färdigt. Så nu får du börja med ditt roliga. Ska vi fylla kycklingen med det här och då tar jag fingret så går in under skinnet här och gör som en liten ficka. Och det gäller att vara ganska bestämd utan att ta sönder själva skinnet så vi får en rejäl ficka. För den här smöret smälter in under själva skinnet så den kommer smaksätta kycklingköttet. Se nu till att klappa in kycklingen ordentligt med smör för det är det som kommer ge smak. Och sen ska vi använda resten av citronen också och stoppa in i mitten så att vi kommer åt alla de här juicerna. För när det blir varmt så kommer det förångas och så får man den härliga citronsmaken inifrån också. Sen ska vi stoppa in den här i ugnen, 225 grader i 45 minuter. Och sen får den vila en stund så att juicerna sätter sig ordentligt i kycklingen. Salta och peppar vi ordentligt runt om hela kycklingen, i med din info och in i ugnen. Då har kycklingen stekt i 20 minuter och det är dags att börja med grönsakerna som är våra tillbehör. De ska vi faktiskt koka in med lite vitt vin och buljong och en smörklick. Det är så otroligt gott. Det blir liksom, man får lite så här härlig stundsida av smöret men ändå känns den lätt och fräsch och vårig. Men vi ska skära ner allt det här. Exakt, vi använder oss av lite härlig mandelpotatis. Där kan man ta någon annan delikatesspotatis också. Mm. Sen har vi späd sån här skälkselleri, fänkål med lakritston och lite purjolök. Alla de här grejerna känns ganska så lätta och våriga. Och inte minst då tillsammans med rädisan som får gå ner på slutet. Så blir det här lite vårprimörflöttigt tycker jag. Här har vi lite vitt vin och vi har lite färdigblandad grönsaksbuljong. Nu ska det här få koka upp i en gryta tillsammans med en klick smör. Och sen har vi grönsakerna och så får allt skydda ungefär en kvart tills det är härligt klatt. Det ser så gott ut så ni måste bara laga det här ikväll. Lova mig det. Mm. En härlig ött smörad kyckling med citron i. Och som vanligt när man har helstekt kött. Vi har ju stekt den på jättehög värme nu. 225 grader i 40 minuter, 45 minuter. Och då är det så här, det är massa värme kvar. Låt den vila i alla fall en kvart innan ni börjar skära i den. För då kommer alla juicerna stanna kvar i kycklingen och det blir ännu godare. Och det här kommer bli supergott tillsammans med våra ött och smörkokta vårprimörer. Ja, verkligen. En lätt och fräsch med lite krispigt kycklingskinn med de härliga grönsakerna. En perfekt vårrätt så här på lördagen. Har ni en fortsatt trevlig dag så ses vi på måndag igen. Hej då! Hej då!